Hej och välkommen. Idag tänkte jag att vi skulle spela en låt som går ungefär så här. Ungefär så. Och melodin är väldigt lätt. Alltså det är ju... Och så vidare. Väldigt lätta toner. Det som är lite knepigt i den här, det är ju ackorden. Och jag tar ackorden så nära melodin som möjligt och med närmaste väg som möjligt. Så det innebär att jag tar ackorden ibland i grundläge, ibland i tersläge, tredje tonen, i kvintläge, femte tonen, räknat från ackordets grundton. Så jag ska gå igenom hur jag lägger ackorden här. Jag börjar med ett C-maj-7 i tersläge. C-maj-7. A-moll-7 i kvintläge. A-moll-7. D-moll-7 i grundläge. A-plus. Plus 5. D-moll-7. G-7 i kvintläge. C-moll-7 i grundläge.
F7. För att få närmaste väg så tar jag F7 med 7:an i basen. E-moll 7 i grundläge. S-dim. D-moll 7 i grundläge. Och D-moll 7 igen. Och G7 i kvintläge. Och så kommer vändningen E-moll. A-moll 7 i kvintläge. D-moll 7 i grundläge. G7 i kvintläge. Och så börjar det om. C-maj 7. A-moll 7. D-moll 7. A plus. D-moll 7. D7. C-maj 7. F7. E-moll 7. S-dim. D-moll 7. D-moll 7. G7. Och nu istället för omvändningsgrejen så kommer C. D-moll 7. Andra delen av låten alltså. G7. C-moll. A7 med hög nia. D-moll 7. G7. C-maj. Fis-moll 7 med låg femma. B7 med låg nia. E-moll 7. A-moll 7. D7. D-moll 7. G7. Och så är vi tillbaka där vi börjar. C-maj. Nej, så. A-moll 7. D-moll 7. A plus. D-moll 7. G7. C-maj 7. F7. E-moll 7. Nej. S-dim. D-moll 7. Och så D-moll 7 igen. Och G7. Och C. Och om man tänker C-maj, om man ska sluta på ett C-maj 7, så kan man tänka E-moll. För C-maj 7 är ju ett C plus ett E-moll. Alltså på den här nivån kan man tänka på lite olika sätt. Okej. Okay.
Jag är förvånad själv. Det blev dagens version. Men som vanligt så är det ju så att det är din version som gäller. Och jag hoppas att du har fått lite verktyg till att göra din version av den här fina låten. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.